Och då är det dags att kalla till hit 4. Bana 1, Daniel Parker, Uppsala. 2, Samuel Delven, Uppsala. 3, Ludvig Glans, Uppsala. Bana 4, Botvid Vjell, Uppsala. 5, Malte Fransén, Uppsala. Bana 6, Albin Kappling, Täby. Bana 7, Adam Wahlberg, Uppsala. Och på bana 8, Ravi Parek, Uppsala. Då har vi målgång. Olle Halvarsson, Västerås, 41-95. Nils Lysén, Uppsala, 42-24. Och Viggo Redlund, SK Ena, 42-31.